Hej, snygging. Ja. Utpräglad teknik. Tar dig framåt. Ja. Kom då. Kom då. Keep mamma. Ja. Kom då. Och vad hittade du nu då? Okej, okej. Du kan ju filma när de sliter ut dem, men det ska jag inte göra. Vad vill du? Nej, filma. Titta. Vad hittade du? Vad hittade du? Ja. Tar du dig fram nu? Är det skönt? Akta. Släpper du ner nu gör du illa. Busunge! Ingen kan stoppa mig. Hej! Vart vill du då? Liv. Liv. Ja, det är bara... Vad gör du? Vad gör du? Hej! Snygging! Kom då! Kom då! Kommer du framåt, va?